Varsågoda. Hej, Thomas från Stjärnsäljarpodden här. Nu lanserar vi en utbildning för dig som är vd, försäljningschef eller konsultchef på ett IT- eller konsultbolag. Ja, men hörru, det där är alldeles för krängigt det där. Det där måste leverera mer värde. Vadå? Vi ska sälja en utbildning. Vi pratar om det jättemycket om att skapa värde. Kan du inte prata om problemställningen här i början? Vad är ditt problem? Att man inte lyckas kommersialisera på sina nätverk utan att man blir krängig. Om man tar konsultbolagen som ett exempel, så är det som så att konsulterna som ska bidra med försäljningen, ja, men de sitter ofta ute i uppdrag och därför blir den proaktiva försäljningen lidande. Medan IT-bolag ofta är bra och duktiga i den senare delen av säljprocessen, men lägger för lite tid och är för dåliga i början av säljprocessen, så att det således blir för få dialoger. Vad är lösningen här då? Det var det jag försökte berätta i början när du avbröt. Men nu då? Varsågoda. Ja, men det här är ju en trestegsutbildning som vi har döpt till. Därför misslyckas IT- och konsultbolag med sin försäljning. Den första anledningen är just den vi pratar om. Att man inte lyckas kommersialisera sitt nätverk utan att bli krängig. Så om du är vd, försäljningschef eller konsultchef och känner att du vill gå den här utbildningen, skriv bara att du är på då i kommentarsfältet, så kommer vi skicka den till er kostnadsfritt. Den här var tom. Var det tanken? Det känns lite B.